Välkomna till veckans informationsprogram. Vi ska i huvudsak den här gången behandla röntgenförberedelser och dessutom har vi lite nytt ifrån huvudblocket. Vi börjar med röntgenförberedelser. Du, nu har de kommit. Vilka då? Röntgenföreskrifterna. Ja, efter 3 år så finns de nu ute på klinikerna. Gunnar Fagerberg, du har varit en av de som arbetat mycket med de här föreskrifterna. Hur har ni arbetat med den här permen? Och de här glada rösterna vi hörde i början är ett uttryck för entusiasm inför att den här förberedelseboken, röntgenförberedelser, nu äntligen nedkommit, så är vi mycket glada. Det är förstås. Vi kan säga så att vi har intensivarbetat på den här boken sedan årsskiftet ungefär. Det har tagit en tid att få den upptryckt också. Att vi tidigare har haft röntgenförberedelseföreskrifter som har varit mycket bristfälliga, det är den första att beklaga, men det finns flera orsaker till detta faktiskt. Det är så att man har dels inte kunnat bestämma sig för exakt vilken laxeringsmetod man har velat tillämpa. Det pågår rätt mycket forskning och försöksverksamhet på det här området. Sen är det också så att man försökte få till stånd en samarbetning över regionen, men det visade sig att det gick inte att genomföra. Nu när vi gick in på den nya röntgencentralen så kände vi det som ett krav att vi behövde ha en sån här röntgenförberedelsebok, en samlad bok. Och ja, så långt har vi i alla fall kommit. Gäller den bara för RIL, den här boken? Den gäller i princip bara för RIL. Det är ett lasarett till i regionen eller i landstinget som har tagit den, och det är lasarettet i Motala. Men för övrigt så är det bara vi som tillämpar de här föreskrifterna. Kan du beskriva lite grann hur den är upplagd och innehållet i den? Ja, vi har gjort så att vi har lagt upp den som ett lösbladssystem och delat upp den i 10 uppslag, 10 sektioner. Inom varje uppslag så har vi en löpande sidonumrering. Det betyder att varje blad i boken har en dubbelpaginering. Och därmed så ska man mycket lätt kunna byta ut en sida om man vill ändra på en förberedelseföreskrift. Första uppslaget här, det innehåller en allmän del som behandlar tidsbeställningen på röntgencentralen. Något om röntgenremissens, hur den ska utformas, vilka uppgifter vi vill ha i den, hur man rekvirerar röntgenfilm och så vidare. Sen under andra uppslaget här så följer laxeringsföreskrifter. När det gäller de mera speciella förberedelseföreskrifterna för de olika typerna av röntgenundersökningar så har vi delat upp dem organvis. Så att under digestionsorgan till exempel så finner man alla undersökningar som rör mag-tarmkanalen, lever, galla och pankreas och så vidare. Ni har gått över till ett nytt laxermedel också, Cascara Salax. Det är mycket noggranna föreskrifter när det gäller det. Hur verkar det laxermedlet? Ja, riktigt. Vi har valt Cascara Salax av i huvudsak 2 anledningar. Den ena givetvis av den anledningen att vi tror att det är en bra laxeringsmetod. Och den andra var den att den firma som tillhandahåller Cascara Salax, de hade upptryckta mycket klara, tydliga patientföreskrifter som är enkla att följa och som dessutom finns upptryckta på flera språk. När det gäller Cascara Salax så kanske det i viss mån framgår av namnet att det är ett dubbelverkande laxermedel. Cascara, det är en fraktion ur barken på Cascara Sagrada träd. Och den verkar motorikfrämjande, den påskyndar motoritiken, främjar motoritiken på tjocktarmen framförallt. Rörelserna, ja, så att tarmtömningen påskyndas. Salax, det är ett salt, eller innehåller ett salt rättare sagt, som verkar på så sätt att den drar åt sig vätska i tarmen, i tunntarmen. Och därmed kommer större mängd vätska ned i tjocktarmen. Tjocktarmsinnehållet blir tunnare. Och på det sättet underlättas tömningen av tjocktarm. Sen har vi till en del undersökningar, och det gäller då framförallt undersökningar av tjocktarmen, alltså så kallade kolonundersökningar, lagt till ett lavemang före undersökning i form av Klyx Magnum
Novum. Och det finns också färdigt i såna här engångsförpackningar som alltså patienten kan få med sig från mottagningen samtidigt som man delar ut den här föreskriften för Cascara Salax. Det här är mycket enkelt att använda. Det finns alltså innehåller en lavemangspåse med slang och pip. Och dessutom finns det en föreskrift, en rekommendation om hur man ger lavemang i den här förpackningen. När det gäller lavemangsteknik så har ni betonat väldigt starkt också hur viktigt det är att det här ges rätt för att få effekt. Jag kan inte nog betona hur viktigt det är i förberedelserna just lavemanget. Man kan säga det att i många typer av röntgenundersökningar så står och faller det diagnostiska utbytet av undersökningen just med att ett förberedande lavemang har getts på ett riktigt sätt. Så att den personal som ansvarar för att lavemangen ges eller den personal som ger lavemangen, de har en mycket viktig funktion att fylla. Det är några punkter jag skulle vilja peka på när det gäller lavemangstekniken. Och det första är att lavemanget måste ha en tillräckligt stor volym. Det måste uppgå till åtminstone 1,5 liter vätska. Det andra är att det ska ha kroppstemperatur för att förhindra onödig retning av tarmen när det kommer in. Det tredje är att det ska ges intermittent i ungefär 5 minuter. Långsamt intermittent. Alltså man gör uppehåll. Man gör uppehåll och framförallt gör man uppehåll så fort patienten anger knip eller besvär, så lugnar man sig lite grann och sen så börjar man igen. Och man ska ta god tid på sig alltså när man ger lavemanget. Slutligen ska man också se till att patienten får rotera under lavemanget så att vätskan fördelar sig i tarmen. Man ska utnyttja tyngdkraften och därför är det bra om den som ger lavemanget har en klar uppfattning om tjocktarmens anatomi. Det anges att man lämpligen börjar i bukläge eller i vänster sidoläge. Då rinner lavemanget ner till den vänstra flanken på det där sättet och sen låter man patienten rotera och fördelar på så sätt vätskan i tjocktarmen. Gör man det på ett riktigt sätt så kan man alltså fylla tarmen helt med lavemang och då får man också en mycket bra effekt. Tekniken vid det här förberedande röntgenlavemanget finns i vår metodbok. Så det finns den, ja. Och där rekommenderar att läsa det. De här föreskrifterna är avsedda att förbereda patienterna. Och då är det ju inte bara de här förberedelserna. Ni har också betonat att patienten ska veta lite mer om undersökningen. Nu är det väl ibland så att vårdpersonal inte riktigt vet hur undersökningarna går till. Vad kan vi göra åt det? Ja, när det gäller den här förberedelseboken så höll vi den avsiktligt ganska kort och koncis på det sättet att vi har angivit de förberedelser som ska göras och som krävs för att undersökningen ska kunna genomföras på ett legeartigt sätt. Däremot har vi inte tagit med så förskräckligt mycket av hur själva undersökningen går till. Jag tycker kanske att det hör hemma i en annan typ av bok. Det finns faktiskt en mycket bra sådan i handen och den heter Röntga lagom. Den är skriven av överläkare Staffan Sederblom på lasarettet i Mölndal. Möjligheten finns annars också att vända sig hit för att ta reda på hur undersökningen går till. Det gör den. De som är tveksamma och som tror att de kan ha glädje av att kunna informera patienterna mera om hur de olika undersökningarna går till, så de får gärna komma ner hit på röntgencentralen så ska vi ta hand om dem och ge dem information. Så här såg det ut och så här fint lät det när nya huvudentrén invigdes på måndagen den här veckan. Här ligger nu Mecka, alltså kafeterian. I kiosken kommer man nu också att sälja blommor. Öppettiderna har förändrats något. Måndag till fredag 8-19, lördag 9-17 och söndag 10-17.
Och här har dam- och herrfrisering installerat sig. Här finns det 4 frisörer som kommer att serva både patienter och personal. Öppettiderna är måndag till fredag 9-17. Något nytt är den perukservice som man kommer att ha. Och man kommer att ha en så kallad snabbservice av peruket till exempel hjälpmedelsordinerade patienter. Sparbankens kontor hittar man nu också i entréhallen. De har öppet måndag till fredag 9:30-17:30 och på torsdagarna till 17:30. Här kan man få ut pengar på minuten. Jo, faktiskt. En minibank som kallas Minuten finns utanför bankkontoret och den är öppen från klockan 6 på morgonen till midnatt. Allt man behöver är ett sparbankskort. Korten finns klara inne på banken för alla som har sitt lönekonto i sparbanken. Gå in och hämta ditt kort för att kunna ta ut pengarna på minuten. Du. Psst. Här. Hallå. Här. Du. Du, ja. Här. Ja, men barn och... Här. Här. Kom hit, ska jag visa dig. Du. Kom hit. Ja, du, ja. Ja, nej, men kom. Det här är de snabba pengarna finns. Pengar på minuten, om du har kortet förstås. Har du det? Ja. Du har gjort det här en gång förut, har du inte det? Ja, för att jag hjälpte kamrern till. Det är ju lite krångligt. Nej, det är inte så krångligt här. Stoppa in kortet nu. Det kan inte vara enklare. Nej. Men vänta du, nu försvinner det in. Ta det lugnt, ta det lugnt. Jag har inte ätit upp det. Hur mycket pengar vill du ha? Ja, vad säger som en 700, tack. Alltså om det går för sig. Jo, då, det går för sig. 700 kronor, ja. Klar? Så där ja, sen var det koden. Koden är 57... Tyst, inte så högt. Koden är din hemlighet. Ja, visst. Du ska slå in den på knapparna. Ja. På knapparna. Ja, men du då? Ja, jag ska hålla för dig. Ja. Klar? Bra. Varsågod, här är kortet. Ja, men pengarna då? Kortet först, pengarna sen. Kortet. Ja, här är kort. Så där ja, och här får du pengarna. Varsågod. Och här ett litet papper. Där står det hur mycket pengar du tagit ut. Så glömmer du inte det. 700 kronor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tack ska du ha. Tack så hjärtligt. Vilken snabb service. Nej, ska jag inte glömma det. Du är välkommen när du vill. Tack ska du ha. Hej då. Det var allt för den här gången. Vi återkommer vecka 38.